två, tre! Baby! Häftigt! Matsu! Kolla muskeln! Oj, vilken snygging! Hon älskar mig. Lärarvikarien. Kära klass, ett par ögonblicks förberedelse inför provet idag. Blunda, ta ett djupt andetag. Jag går och förbereder mig mentalt för att leda er genom de krävande uppgifterna. Åh, Jesus! Idag ska jag ta mitt trippeldragbälte! Tur att jag har en så bra lärare som Brahman! På kärlekens skepp seglar så sakta i solens sken. Åh nej, en karate-studio, det var just lyckat. Slå mig inte. Herr Brahman! Vem är du? Och varför är Brahman bakbunden sådär? Är detta förberedelser inför provet? Visst, just det. Han gör ett prov i, låt mig se, friteknik. Så är det. Han tar ett prov. Men vem ska examinera mig för nästa bältesnivå? Jag ska. Just det. Jag ska. Jag är vikarie. Just det, vad bra. Jag är lärarvikarie. Och jag kommer att ge dig ett specialprov. Nej, ett specialprov. Vad häftigt. Jag visste att det var min turdag. Den första delen av provet är, får se. Ta väskan och lägg i kassaskrin. Plånbok och alla Brahmans värdesaker. Du fixar det här, Brahman. Klarar jag provet? Visst, men vägen till upplysning är lång och svår. Och vi behöver en bil. Vi kan ju låna herr Brahmans bil. Det gör nog inget. Eller hur, herr B? Ge inte upp, herr B. Det har du ju lärt oss. Kom, grabben! Jaha, vad gör jag nu då, mästare? Vad hindrar dig? Starta bilen! Vägen till framsteg kan gå via en startnyckel. Åh, vad läckert! Kan körning utan händer vara en del av provet? För jag kan göra det! Akta hår! Du, vad sägs om att köra med fötterna? Det kan jag också, förstår du! Du, vad sägs om att köra med tänderna? Kolla, det är lätt! Sluta med det där! Gör inget som jag inte ber dig om, hallare! Visst! Bra! Dit! Kör dit! Så, lyssna nu! Nyckeln till all kampsport börjar med att låta motorn vara på. Aha. Varför? För att det är så! Ifrågasätt aldrig din lärare. Så var fokuserad tills jag är tillbaks. Visst! Fokus! Sant mästerskap når man genom snabbkörning! Nu! Kör! Kolla! Vi skyndar oss upp nu! Ge järnet! Vi måste skynda oss! Attans också! Det är snuten! Så grabben, studenten, nästa test blir... Fri från polisen! Ja, sensei! Hjälp, mamma! Vad gör du där galningen? Spänna av, jag fixar honom! Kör!
körning, grabben. Tack så mycket. Klarar jag mig? Får jag nästa bälte? Nej, för du lyder inte. Yeah. Ta punktligt. Dessa kommer direkt från fritösen. Man riktigt känner flottet. Din galne biljesten är på för senat. Bra kört, Harry. Såja, bra jobbat. Och nu, sensei? Nu ska vi till Mexiko. Mexiko? Ja, mycket tyngre styrka och du vet, allt det där finns bara söder om gränsen. Nu är mästaren trött och önskar ladda sina vitala essenser. Så, väck mig när vi är framme. Mexiko. Få se här nu, var 17 är Mexiko? Det är bäst jag inte väcker mästaren. Ja, kanske de kan ge mig riktningen. Hallå, kan någon av er beskriva vägen till Mexiko? Kolla, Jimmy med handen. Stämmer, hans händer handlar. Vi drar. Ni kan inte ta mig, snutar. Vänta, sensei. Mamma. Klara, mamma. Mamma. Fy katten! Jag tror jag börjar med ballett. Nå, får jag mitt trippeldragbälte nu? Ja, du får ditt bälte. Det måste bara finnas ett lättare sätt att få ett sånt där bälte. Varje i tösa kläder. Ja visst, jag är en medelålders flintis man. Okej, vi ses på lördag. Hurra! Jag älskar kontaktannonser. Åh, kolla, den här är spännande. Ensam, skön, sexig förförska. Jösses, talar hon mitt språk. Söker blond, macho, egoistisk, skrytsam, självupptagen, blivande stjärna. En lätt överdrift, men det fixar jag nog. Måste älska fullmåne och hundar. Ring mig, jag heter Burris. Vad tycker du, lilla Ankan? Va? Va? Tycker jag med. Är du redo, Burris? Du ska just träffa din drömman. Johnny Bravo. Oj, jösses. Hon kommer när som helst. Bäst att ta fram insmickrandet. De här hundkexen visar att jag gillar hundar. Det gillar brudar. Ursäkta. Är det du som är en blond, macho, egoistisk, rytsam, självupptagen, blivande stjärna? Hej du, jag är Burris. Du måste vara Johnny. Ja, just det. Jag är Johnny Bravo. Du, är det hundkex? Ja, de var till dig. Genera dig inte. Johnny, innan vi går vidare måste jag berätta någonting för dig. Jag är inte som andra tjejer. Va? Är du en varulv eller något? Ja. Du, Burris, kolla. Fullmåne. Förbaskat romantiskt, va? Hallå? Ja, Johnny, så är det. Jag är varulv. Snälla, spring inte bort i full panik. Konstigt. Precis vad jag tänkte. Lyssna, fröken. Gråt inte. Det är inget fel på att... kamma ansiktet. Menar du det? Visst, jag slår vad om att det finns en ärtig rumpa under all päls. Och vet du, vid soluppgången blir jag som förr. Soluppgången? Johnny! För 17! Då så, ska vi gå ut ikväll då? Och sen kan vi se soluppgången. Tillsammans. Åh, Johnny, det låter underbart! Har du provat de här mintkaramellerna? Du, Burris, du får inte misstolka det här eller något. Men ditt utseende är... Oh, vad är det för ord jag letar efter? Avskräckande! Ja, där satt den! Kan du göra något åt ditt, du vet, tillstånd?
Ja visst, inga problem. Så, ingen kommer att ana. Visst, ingen anar. Oh, det smakar toppen! Är allt till belåtenhet? Kalas, kan vi få notan? Ja, naturligtvis. Och vill ni ha en doggy bag? Vad menar du med det, Polan? Mildtid! Milda makten! En varvulv! Ska du äta det där? Två biljetter, tack. Husdjur är förbjudna. Hon är inget husdjur, hon är en varulv. En varulv? Ah! Du, jag antar att vi slipper betala. Det är varulven från restaurangen! Ah! Det var säkert ingen bra film ändå. Nej, det är jag! Lugna ner dig, sötnosen. När solen går upp blir allt som vanligt igen. Snart är det dags, Johnny. Låter lovande! Ha! Kom nu, så käkar vi tofuglass. Tofu? Jag älskar tofu! Du, gör inget som är konstigt nu, va? Nej då! Kypan, jag och min tjej vill ha tofuglass. Det killar vi, ska det vara någonting på toppen? Åh, jag vill ha doggy på! Det är allvarligt talat, vill du ha något på glassen? Förlåt, var jag otydlig? Det var Ulven från bion! Du, gratis glass! Hon är billig i drift. Tack för en underbar kväll. Jag har aldrig haft så kul. Ingen orsak. Kom igen, soluppgång. Jag längtar efter att ge dig ett alldeles speciellt tack. Jag med. Ge mig ett S. Ge mig ett oluppgång. Ja. Hej, soluppgång. Här kommer solen. Kom igen. Längtar efter det här. Det var grejer. Vänta, vad är det för dag? Skit i det. Ja, det är onsdag. Varför? Jag glömde att säga att inte nog med att jag är en varulv. Jag har ett problem till. Ännu ett problem? På onsdagarna förvandlas jag... På onsdagarna förvandlas jag till en retsam liten skallig man som samlar frimärken. Vill du se några? Frimärken? Ser du? Här är den feta Elvis för några år sedan. Och här är den magre. Jag kanske skulle skaffa nya fritidsintressen som hajbrottning. Vänta! Vilken underbar dag. En sån dag då inget kan gå fel. Johnny? Åh! Johnny! Du glömde byxorna! Hoppsan! Jag tyckte det drog kallt. Kolla hur det är! Intensivvård. Iron Citys allmänna sjukhus, en förebild inom vården. Ett ställe där alla garanteras ett vänligt bemötande. De har tagit mina tonsiller. På läkarspråk heter det tonsillektomi. Cool, va? Åh, lillan! Goddag, tant Bravo. Åh, titta vem som kommer här! Clownen John John! Ja! Åh, mamma, jag klarar inte det här! Tänk om någon ser mig. Habba, habba. Och hur mår min lilla favorit? Huh? Glad som en lärka. Kan jag göra någonting för dig?
Hej! Vad sägs om att du och jag leker doktor? Vem är du? Johnny Bravo, gynekolog. Vill du ta min puls? Snälla. Sitt inte upp och vänta, mamma. Skulle jag det? Hjälp, syster! Vackra! Smärta! Vad har du för problem? Problemet är att jag älskar dig. Vad har du för telefonnummer? Allan, kan du hjälpa här, Bravo? Kan jag skriva dig på H som i het snäcka? Hjälpa? Visst, det är till och med min plikt. Eller under S som i söta fröken fräken. Spring du ner till matsalen och beställ en persiko. Eller under O för efterrätt. Wow. Eller G för... Eller K för att du var i syster Hedvig. Hon gick till D för att dra dit peppan växer. För att du är T-tom i bollen. Och du är... Stanna där ute, din kvinnokränkande mansgris. Rull, rull, rulla stol. Latchar du med mig? Du, Allan. Kallar du? Hejsan. Vad kan jag hjälpa dig med, syster Hedvig? Honom. Gladelig, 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 leker jag med dig. Ja, ja, ja. En rullstol. Då mår du inte så bra, va, tror jag? Nej, verkligen inte. Vart försvann syster? Du förstår, Bravo. Detta är ett sjukhus. Vi hjälper bara sjuka här. Det passar mig utmärkt. Jag skulle just... Så, nu kan vi hjälpa dig. I rullstolen med dig igen. Ja, det klarar sig. Usch, vilken huvudskada. Vi får nog röntga dig. Trapporna ser farliga ut. Kanske ska vi... Titta, en spänn. Oopsan, gjorde jag det? Oj då, jag måste nog dra dig tillbaka hit i öronen så vi kan ta hissen. Vad sägs om frisk luft? Herr syster snäcka, jag visar hur man gör. Kom du lilla, nu tar vi en glass var. Yippie! Om jag bara kunde... Herr Bravo, längtar vi efter lite frisk luft kanske? Här, tryck på den knappen. Åh, men herr Bravo, du mår inte så bra. Jag lägger dig på behandlingsbordet och kör dig till operation. Oopsan, så klumpigt av mig. Åh, mamma! Johnny, vet du vad? Jag får äta all glass jag vill på grund av min tonsilloperation. Coolt, va? Något ditåt. Hej, Allan! Ja, nu måste jag nog gå. Vänta! Gå! Inte! Vad sa ni, herr Bravo? Sa ni något? Inget. Du kanske känner dig som en grönsak. Det är lustigt. Du ser inte ut som en grönsak. Lägg av! Sådär. Nu ser du ut som en grönsak. Jag kommer om ett par timmar och tittar till dig. Det fixar sig, hörru! Det fixar sig! Måste nå knappen! Ringa vackra syster! Hej, Julia syster! Det är snyggingen i rum 12. Ringde ni? Precis vad jag menade. Förlåt, jag försökte ringa syster Hedvig. Ja, om du vill öppna dig för mig. Så behöver du bara vissla. Vissla? Du vet väl hur man visslar, va? Den är nog trasig. Den verkar hel. Vad sa ni, Bravo? Vad sa ni? Inget. Vill du donera din lever? Men så bra. Vänta lite. Behöver jag inte min lever? Nej, för 17. Vänta, du har 3 stycken. Nej, vänta nu lite. Jag kollar det efter ingreppet. Åh, jösses. Det blir ju värre och värre. Åh, Johnny, Johnny. Så fort lillan berättade skyndade jag mig hit till dig, min pojk. Du, Johnny, vet du vad? Nu har jag fått röda mässlingen. Det är coolt, va? Vänta lite. Smittar inte det?
Ja visst, det glömde jag. Du har aldrig haft röda mässlingen. Lägg av! Oj, vilka konstellationer. Här är Cassiopeia. Och titta, golfaren. Kom nu, Susie. Vi säger till syster att du stannar. Nej. Åh, nej. Det kliar. Kliar? Sa någon kliar? Lyckligtvis råkar jag ha sandpapper och rengöringssprit i hans. Det här är bara inte min dag.